Kolla storbilden för helvete. Solklart trea. Är en trea, då är Ali Abdi svensk mästare. Och det är Alexander Norin. Träffar han lilla när den går ur ringen, så har vi ett SM-guld till Göteborg och Lindome. Miss så är guldet i Stockholm och City Bull. Och det är en... Guldet kommer, oavsett om det blir en trea eller... Guldet går till Stockholm City Bull och Ali Abdi! Silvret går välförtjänt till Alexander Norin Lindome.